Vi har tagit alla dina cutlines nu. Är det då? Ja. 3, 2, 1, kör! Tack! Kör på! Kör järnet! Kom igen! Ja. 3, 2, 1. Öppna tolkar, Erik! Ja, det är det. Okej, 3, 2, 1, kör!
3, 2, 1, kör! Ja. 3, 2, 1, kör! Ja. 3, 2, 1, kör! Det första jag gjorde var att jag bytte till en lättare grupp i läcken.